i alldeles förberedande tagen inför kvällens föreställning. Det är bara 20 minuter kvar. Ja. Mm. Det är tionde gången du är på Vallarna. Ja, tionde sommaren i alla fall. Sen har jag ju varit gästartist ett par gånger i smyg och sådär. Mm. Det känns bra, va? Ja, det gör det verkligen. Ja, och det är hemskt kul att det med sådana traditioner. Ja, det är mysigt. Mm. Och idag ska du göra lite annorlunda repertoar än du brukar. Ja, två nya blir det i alla fall. Mm. En dansk och en hetsig. Det blir en dejlig dansk. Ja, det ska bli dejligt. Dejligt, ja. Och sen blir det lite drag på slutet. Ja, blir det. Mm. Ja, det är kul. Vi önskar lycka till och hoppas att det blir kanon. Ja, tackar för detta. Hej, hej. Hej.